Hej allihopa! Jag är nyvaken som vanligt, nästan. Jag har precis käkat lite frukost. Och det känns verkligen som att jag bor i ett dårhus och jag är så jävla less på det. Jag är bara så jävla less. Visst har jag fina tights på mig. Det är långkallingar för den som undrar. Det går ju inte att måla direkt på. Vi har tänkt att det ska vara vitt här inne. Och att vi ska slipa golvet. Det är sånt där gammalt trägolv. Jättefint gammalt trägolv. Och sen vitt runt omkring. Och sen vill vi ha svarta och lite gröna detaljer. Och jag vet inte vad jag riktigt menar med gröna, men jag tänker kanske några växter. Jag tror att det kan bli riktigt bra i alla fall. Men nummer ett är väl att riva ner de här äckliga såna här nättapeter. Det är riktigt såna här nättapet. Och det är så sjukt irriterande. Och sen här, att det fortfarande står sen Halloween. Alltså det får verkligen det här rummet att se ut som ett jävla psykhus. Men jag är ju lite psykiskt instabil, så det kanske passar bra. Jag känner i alla fall att någon jävel måste ta tag i det här. Och nu börjar jag jobba om en timme, så varför inte? Okej, jag ska gå om 40 minuter. Men jag kanske hinner lite grann. Marcus är Halmstad, så han kommer ju bli galen på mig för att jag gör det här. För att han tycker att jag gör så mycket mer än vad han gör. Men jag vill inte leva som det ser ut här. Jag blir, som jag sa i förra videon, jag blir stressad när det är stökigt. Och nu är det ju inte stökigt. Nu är det för jävligt. Jag tror att den här är till för detta. Det är någon vass grej. Okej, jag måste visa er vad som händer här nu. Ja, väldigt speciellt hus. God morgon till en ny dag. Igår så drog jag bort tapeterna kring här. Runt hela vardagsrummet. Så nu ser det helt sjukt ut här inne faktiskt. Så. Och här hittade jag, här var det en tapet. Och jag drog bort den, så var det en annan tapet. Sen som ni ser här så är det en brun tapet. Sen är det en grön tapet. Och sen under den gröna så ligger det en brun till. Alltså, ja. Sen hoppas jag att det är betong. Kommer att vara ett jävla jobb. Och sen hittade jag en lönngång här någonstans. Här är ihåligt. Inte där. Så här någonstans är det nog en dörr. Och sen har jag provat spacklat här. Nu kan jag inte ta här för det är nyligen spacklat. Jag tänkte bara känna hur slätt det blir. För på den här väggen är det väldigt strävt. Det känns som
en sandyta nästan. Och det känns ju lite jobbigt att måla på. Eller, inte jobbigt att måla på, men det kommer inte bli så fint, tror jag. Ja, så det är lite kvar att göra, såklart. Så vi får se hur mycket mer jag hinner med, annars så är det här ni får se. Ett tips till dig som flyttar till lägenhet. Om du känner att jag kör något billigare, för man kan ju alltid renovera. Se till att ha tiden. Se till, alltså om du har tiden, se till att ha orken. Och acceptera att det tar tid. Thank you.